Tja allesammans! Så idag är sista dagen utav januari, alltså 31 januari. Och jag känner typ så här att om jag ska göra en månadens köp varje månad, så är det typ sista dagen för mig att göra det innan det blir februari. Det är dags för mig att göra månadens köp. Innan jag börjar med den här videon så vill jag bara passa på att promota min Instagram som är liksom Emil. Anledningen till att jag gör det är för att jag typ så här, jag vill ha en ganska bra Instagram för liksom så här, så att det inte bara blir att jag är en YouTuber, utan även att jag typ satsar på min Instagram. Just att jag vill typ så här, med alla kläder som jag köper och allting, så vill jag fortfarande typ så här ha en Instagram där jag typ visar alla kläder, typ så här outfits, så att ni också kan få typ inspiration till feta outfits. Och även så att, jag vet inte, det känns bara som att det är ganska bra att göra så. I år så kommer jag att verkligen försöka faktiskt ha en månadens köp varje månad. De kläderna som jag är intresserad av är inte jättebilliga. Plus att nu på senaste tiden så har jag typ så här, från typ Off-White har jag typ blivit mer intresserad av ännu dyrare kläder. Typ så här Gucci, Fendi och sådana kläder. Därför så blir det typ så här, det blir ännu dyrare nu när mitt intresse har kommit till de kläderna. En månad, det är 30 dagar. På de dagarna så ska jag typ så här köpa kläderna, jag ska få hem kläderna, jag ska allt det där. Och det blir bara så här, på en månad, det är ganska typ så här stor press på att man ska köpa mycket kläder, så att de här videorna faktiskt får tillräckligt mycket kläder för att de ska ett vara tillräckligt långa för att bli intressanta, och även typ att man varje månad ska kunna visa någonting som ni bara säger wow, nice. För mig personligen så känns det som att typ så här, man blir typ så här, man vill inte göra er besvikna med att ha för lite kläder, men ändå så vill man ha att man faktiskt håller det här månadens köp. Nu blir det rörigt här, men i alla fall, min poäng är att så här, antingen så kan man typ satsa på att faktiskt lägga upp varje månad, eller typ att man faktiskt har tillräckligt mycket kläder varje gång man lägger upp. Nu känns det som att jag bara pratat om annat och ni bara vill se det jag köpt den här månaden, så vi börjar med videon direkt. Vi kommer in på vad jag har köpt. Och den första saken jag har köpt är faktiskt ett par dojer. Det är så att jag typ på senaste tiden, jag har tänkt att jag måste börja gymma, för jag måste bli lite biff. Är det någonting som jag typ känner att jag själv saknat, är det ett par gymskor. Jag köpte faktiskt de här Ultra Boosten. Jag har redan ett par vita i Ultra Boost, men problemet med dem är att de är ganska smutsiga. Och jag känner typ att jag vill ha ett par skor som bara är för gymmet. Jag kommer förmodligen bli jävligt intresserad av så här gymkläder och i framtiden. Och bara så här, jag känner typ så här, om jag ska gymma så ska jag fan typ klä mig bäst på gymmet också. Men det kändes som att ett par Ultra Boost, jävligt bra början. Ärligt så var de ganska billiga, för jag hittade dem på rea. Så jag bara så här, okej, men vad fan, nu köper jag dem. Sen så kommer jag väl förmodligen köpa dyrare Ultra Boost, bättre, snyggare Ultra Boost i framtiden. Men det kändes som en jävligt bra början faktiskt. Andra saker jag köpte den här månaden är faktiskt där. Ni vet, det är ganska så jävla kallt just nu, och snön här i alla fall Stockholm är ganska så jävla mycket. Jag var nu i helgen som var i Köpenhamn, och det var fan snö hela jävla vägen ner till Skåne. Så det är så, jag kan tänka mig att det är ganska mycket snö i hela jäkla Sverige. Så eftersom att det är kallt så är det bra att ha jävligt mycket jackor. Så jag har köpt en jacka den här månaden från Palace. Den här jackan var inte jättedyr, den kostade 3000 ish på StockX. Så det var typ så här, ganska bra kap ändå. Det jag gillar med den här jackan, det är att man kan vända den ut och in så här. Så det blir typ så här, du får tekniskt sett två jackor för 3000, vilket är typ ett ganska bra kap när det gäller att det är från Palace. Den här sidan tycker jag är snyggare när man bara tittar på den. Så egentligen så föredrar jag den här sidan just för mig. Den andra sidan tycker jag är snyggare, men den här passar mig bättre. Bara för någonting är jävligt snyggt så betyder det inte att det passar just dig. Det kan se ganska konstigt ut på dig. Så ja. Men som sagt, den här sidan är jävligt snygg faktiskt på mig. Jag tycker den här, den jackan är, det var inte den snyggaste jackan som finns där ute, men för priset man får ge för den så är den väldigt värd ändå. Tredje saken jag köpte den här månaden är faktiskt en tröja. Just i denna video så får ni nog vänja er vid tröjor, för jag har köpt ganska så mycket tröjor just den här månaden. Den första tröjan som jag tänker visa är denna Amiri. Jag gillade den här krokodilen, helt ärligt. Ni som följer mig vet ju att jag gillar Amiri ganska så mycket, så Amiri har jag ganska bra koll på. Det känns som att Amiri just är inte ett så här traditionellt hypebeast-märke, men det känns ändå inte som att det är ett traditionellt så här high-end-märke heller. Det känns som att Amiri är typ någonstans där mitt emellan. Amiri känns som att det är så här, det är typ ganska stiligt vissa av deras kläder, men ändå ganska mycket street. Så det är så här, det är en ganska bra blandning av det. Så den här tröjan, den är ganska snygg. Om ni ser här, den har så här hål i sig, så jag antar man måste ha en t-shirt under eller någonting. Men inte använt den, men jävligt snygg tröja faktiskt. Ni som har sett min förra video har redan sett den här tröjan som jag kommer visa nu, men jag visar den ändå.
Det är en off-white. Så här ser den ut. Alltså det här är typ en av de snyggare tröjorna jag tycker jag köpt den här månaden. Ni ser ju här, alltså materialet är så här. Den är sjukt jäkla varm. Jag som gillar att ha ganska tunna jackor, även nu på vintern, så känns det som att så här, eftersom att den här är så tjock och den här är så fruktansvärt varm, så kan jag ha lite tunnare jackor. Jag kan ha tunnare jackor men kompensera med den här, så blir det ändå typ inte så kallt. Så här ser den ut i alla fall. Alltså jag rådiggar den här så jäkla mycket. Så jag gillade den där tröjan så pass mycket att jag var tvungen några dagar senare att köpa en helt ny. Den här, svart istället för grå. Jag tycker dock att den här är typ lite mer unik än den andra, just att den är blå och sen rosa här. En lite grå ser jag nu, men en grej med den här tröjan är att den är väldigt hög här i kragen. Så det blir så här, har du på dig en jacka och den här under, så ser det typ ganska stiligt ut. Man ser typ ut som en så här professor typ. Så fort du tar av dig jackan så ser den jäkligt jävla bra ut alltså. Det du får lägga på den här tröjan är ganska mycket. Du får lägga typ så här 8700 någonting la jag. Det är ingenting jag rekommenderar alls, just att så här. Du får ganska mycket kläder för just 9000 typ. Jag personligen tyckte om den väldigt mycket. Den är väldigt varm, så det är så här. Du kan bara ha den här typ under vintern. Kanske typ att du tar av din jacka typ i våren och bara kör den här. Man kan typ inte ens ha den här i tröjan inomhus för man svettas direkt. Det är typ ganska bra att ha vinterkläder också. Det finns ju sommarkläder, det finns vinterkläder. Och det här är en väldigt bra vintertröja. Är det så att ni börjar bli trötta på att se tröjor, så tyvärr så kan jag inte hjälpa er, för gör er beredda. Jag har fortfarande mer tröjor som jag har köpt denna månad. Än en tröja jag har köpt är en ganska klassiker typ. Alla vet typ vad det är. Yeezy Season 4 Calabasas. Den här tröjan har ju gjorts i flera färger. Den har gjorts i typ såhär vinröd, vit, svart. Ja, nu kom det typ en grå också. Så den finns i ganska många färger. Den snyggaste av de här som jag tycker finns är den vinröda. Men vinröda är lite dyrare, just att typ alla tycker om den. Plus att, alltså typ såhär ärligt, jag tycker typ såhär vinrött är typ inte jätte såhär lätt att matcha heller. Så jag kände typ såhär, vitt går till allt. För mig så kommer det här vara typ en vardagströja. Det här är ingenting jag kommer gå ut med. Det här är ingenting jag kommer såhär styla med, flasha med. Det här är mer typ såhär måndag. Måndagströja. Så nästa köp är en sak som jag köpte helt ärligt för typ såhär 3 månader sedan. Jag skulle visa det i månadens köp då, men det blev bara typ så här att jag började använda den och jag glömde typ bort att visa den ens när jag skulle göra det. Det jag snackar om är en badrock från Supreme. Det är typ ett samarbete med något som heter Frette. Jag vet inte hur man uttalar det ens, men det står typ Supreme här bak. Supreme New York, jag vet inte om man ser det. Helt ärligt, det är bara jag som kommer se den här. Det är typ ingen som kommer ens veta att jag har en sån här badrock. Ibland kan det ändå vara nice att det är så här, du har någonting som bara du vet om som är jävligt nice, men ändå typ så här, ja, typ så här lyxgrej för dig själv. Sen är Supreme inte så här. Supreme har typ inte alltid bästa kvalitet tycker jag. Alltså det känns som att så här, materialet är inte det bästa ändå. Det känns som att pengarna man får lägga på det här, så är det absolut inte värt det. Då kan man typ lägga det på någon annan badrock som faktiskt har sjukt jäkla bra kvalitet, material och så här fett sköna på sig. Men nice köp. Det är som sagt, det är ingen som kommer se det här mer än mig. Ni som faktiskt frekvent typ tittar på mina videos vet ju att jag gillar onödigt dyra saker. Alltså det, jag har typ ett problem med att jag ser typ dyraste alltid som bäst. Jag gillar att ha ganska dyra grejer. Och en sak som jag köpte den här månaden, som inte är kläder men ändå någonting som man kan ha i badrummet, så är det en rakapparat. Alltså rakapparater, det är typ inte dyrt egentligen. Man kan få typ en bra rakapparat för typ såhär 400-500 spänn. Den här ligger på 1,8. Men jag kände typ så här, jag vill ha dyra saker till badrummet. Så den här månaden köpte jag en rakapparat. Jag har faktiskt inte ens öppnat den än. Så här ser den ut. Sen liten. Den är ganska nice. Man kan typ så här. Jag har läst att man kan typ så här. Man kan välja flera typ så här hastigheter. För 1,8 så här är det inte prisvärt. Det vet jag om. Men jag kände bara att så här, jag vill ha typ ganska lyxiga grejer. Jag tycker den är sjukt snygg. Bra material. Det är så här, den känns dyr. Alltså det känns som att så här, det här är lyx. Det är typ ganska nice att ha dyra grejer. Det känns som att så här, om man får besök hem till sig och så här, ser de att man bara har dyra grejer, så känns det typ så här. Man typ imponerar på folk. Sånt där kommer folk hata på, för att det känns väl som att så här. Folk bara, ah, men det är fett onödigt. Jag vet inte vad det är, men jag bara tycker om det dyraste sjukt mycket. Nästa grej är en hoodie som jag köpte faktiskt i december. Det var typ lite halvt en julklapp slash att jag köpte den. Så jag typ såhär, ja, halvt en julklapp. Jag hade på mig den här på nyårsafton, för jag skulle såhär, du vet, nyårsafton man ska alltid vara lite speciell och man ska alltid vara klädd. Så det var typ så här. Första gången jag använde den, och nyårsafton är en ganska dålig dag att ha fina kläder på sig, så jag typ spillde på den. Och det var kanske inte det smartaste valet av tröja. Men hoodie jag pratar om är en hoodie från Gucci. Alltså den här tröjan, första gången jag såg den så kände jag så här, det här är en hoodie jag måste äga.
Jag tycker att den här är så sjukt snygg. Jag vet inte vad det är med att jag gillar tröjor. Jag har en Fear of God tröja som också typ liknar den här. Att det är vit och så bara står det Fear of God över hela. Det är samma sak med den här. Det står så här Gucci över hela. Den här är så sjukt nice. På baksidan så ser den ut så här. Jag tycker typ inte det här på baksidan är lika snyggt. Jag hade typ tyckt att den var snyggare utan det. Men eftersom man typ har en jacka på sig så syns aldrig det. Men den här hoodien är absolut så här. Det här är mitt favoritköp den här månaden. Det här är typ mitt favoritköp på jävligt länge. Nu på senaste tiden så har jag faktiskt börjat gilla Gucci väldigt mycket. Jag kikar på ganska mycket saker från just Gucci. Som jag har nämnt tidigare så det är typ så här, high-end kläder är typ min nya grej typ. På senaste tiden så har jag blivit typ mer intresserad av märken som typ Gucci, typ Fendi, alltså så här dyrare märken eller så här mer exklusiva märken, mer än hypebeast-kläder. Jag gillar fortfarande Fear of God, jag gillar Armani, jag gillar Off-White. Fokuset nu på senaste tiden har legat på lite andra kläder. Även fast jag köpt nu mycket Off-White den här månaden så jag vet inte, i framtiden så kanske ni kommer se mer Gucci-köp. Överlag absolut den snyggaste hooden jag typ äger helt ärligt. Jag tycker om den här så sjukt mycket alltså. Så jag var inne förut på saker som är typ så här vinterkläder. Och nästa hoodie, jag vet, alltså jag har köpt så sjukt mycket tröjor. Jag tror jag har köpt 6 tröjor den här månaden. Så det är ganska mycket för just en månad. Men jag gillar att ha typ kläder som bara går att ha på vintern. För då blir det att man måste typ så här på sommaren ha på sig sommarkläder, och på vintern så har man vissa kläder. Och då blir det typ så här, varje gång det blir vinter så blir det så här, åh, nu får jag använda mina vinterkläder. Återigen, jag köpte en Palace hoodie. Så här ser den ut. Det stod mellan just den här och en som var så här mörkblå vit. Genet, jag tyckte den här är så här, den är sjukt unik. Den sticker ut jäkligt mycket så jag kände någonting kan jag ha som faktiskt ja, inte är som allt annat. Om ni ser här så är det typ sjukt. Alltså här, ni ser ju hur materialet ser ut. Den är sjukt tjock. Samma sak som med Off-White-tröjorna så det går inte att ha på sig den här typ inomhus. Du blir så sjukt jäkla varm. Det är verkligen en vintertröja. Palace är inte ett märke som jag äger så mycket grejer av. Men den här månaden har blivit av ganska mycket Palace. Jag har köpt 3 Palace-saker och det här är en av dem. Jag gillar den här väldigt mycket i alla fall. Som ni alla vet så är det ju vinter just nu och någonting som man verkligen behöver under vintern är ju vinterjackor. Förra året så körde jag ju den här vinterjackan. Problemet med den Off-White-jackan var att den var typ lite för liten. Alltså inte mycket för liten men ändå lite för liten. Och det gick, alltså såhär, jag störde mig sjukt mycket. Efter den vintern så sålde jag den faktiskt. Och det var väl typ så här: nu i år kände jag att då behöver jag en ny vinterjacka. För jag satsar på typ att köpa minst en vinterjacka varje år. Jackan jag köpte i år då var en Palace-jacka. Ser ut så här. Den här jackan, den var inte så dyr. Den låg på typ såhär 4000 någonting. Så det är så här. För en vinterjacka är det ganska billigt. Den är inte jättetjock men den håller sig ändå hyfsat varm. Nu har jag använt den ganska mycket så den har typ redan blivit lite smutsig och så. Jag kände väl att i år tänkte jag, det stod för ärligt mellan den här och den här Bape Adidas jackan. Men grejen är att den ligger på typ så här 13 000 och då kände jag, för de pengarna kunde jag köpa lite mer tröjor. Så köpte jag en lite billigare jacka. Jag kanske fortfarande köper en vinterjacka som att vintern är fan till mars typ. Den här månaden blev det i alla fall den här. Ändå sjukt nöjd med det här köpet. Det fanns den här och det fanns en mörkgrön. Så det var typ så här. Jag kände typ att det kändes som att den här färgen går att matcha till lite mer grejer. Väldigt bra jacka ändå. Okej, så det var alla kläder som jag har köpt den här månaden. Grejen är att förra året när jag hade så här månaden köp, det var typ ganska svårt ibland att faktiskt kunna lägga upp varje månad. I år har jag typ så här. Jag har försökt typ skapa ett litet system så att jag typ så här. Så jag köper så här så att det hela tiden rullar in kläder så att jag typ så här varje månad har kläder att visa. I år så ska jag verkligen satsa på att faktiskt en gång i månaden kunna lägga upp en månadens köp. Egentligen annars var det allt för denna video. Jag hoppas att ni tycker att de kläder jag köpt var nice. Jag tycker de är sjukt nice. Annars så får ni ha det så jäkla bra så ses vi i nästa video.